5 kristne män som arbetar nere i Bacalao. Kasta skittner och stinkande. Kunde färre nierna pissus av vaklen. Stilla sig här vid sången här var skvatt att kunna ta en skjuta brevbröding. Och teker en brevbit upp på lomanon. En annan har ett glas av eller en dunk av ribbenasaft. Och så kan en läsa 4 Korinther 11 23 och ut och be en bön. Och så kunde ha en brevbröding här. Och minnast Herrans deja för sig Golgata krosset. 5 skittner män. Fra Bacalao. Stinkande kasta skittner. Inja pissusna av vaklen. Og tog han hele tiden en halv stund her. Halli andre gjør ikke måned tog. Halli andre har ikke bruk for noen preste til å kunne utføre Herrens spår for dere. Det er bare Herrens spår. Det er ikke for til altar. Vi tar ikke altar. Vi tar ikke altar ut til forstand som du sagt i folkekirkene. En kasse her, vi kvitt dødje og godlig og alt dette, tvattelig her. Vi ordinerer en prest i kap og bla bla bla, som messar og synger og tvattlar. At det er alt tvattl.